Barcelona. Camilla ska gå en proffsmatch. Ja. Kan du någonting på spanska då? Por favor. Gracias, señorita. Ja, jag kan inte så mycket heller. Gracias, señorita. Ja, jag kan säga. Yo tengo un gato, te llamas Miyagi. You can take picture. Προφύγει από εκεί. Εκεί το νερό σου πού το βλέπεις. Här är en asiatisk bazar. Vad betyder det ens? Och så är det asiatiska grejer. De är väldigt blandat med olika saker. Jag har hittat för kul här. Vad sa du? Jag vill ha någon dricka och kanske någon snack. Det här kan jag köpa. Ja. Lite hamstersnacks innan. Hamstersnacks. Kolla vad vi hittar. Där är den jäveln alltså. Jag ska så ha en sån. Jag ska köpa två stycken. Ja. Fy fan, det var. Desde Estocolmo, Camila B.
Nilsson! ¡Muñeco maldito Riedo!
Väldigt bra gala för att vara så liten. Jag tror att få plats av benskydd och sånt i den. Ja. Ja, då ska vi väl dra och käka och sen... Oj, på löpningen. Jaha. Så värre ut, för det kommer skugga så här. Så det såg ut som att jag hade varit så stora.